2214 Figuren visar två identiska trianglar. Skrivligheten ni ser trianglarna där, de är likadana. Skrivligheten A är lika med A1 och A2. Så för den där, om vi kan kanske göra det större så att ni ser det. Så. För den här, arean för den här, här är exakt samma som A multiplicerat med A plus 2. och Då har vi A upphöjt till 2 plus 2A. Om man multiplicerar in den då, där. Men här, den här skriver kanske lika med där. så har vi den är en kvadrat så a gånger a så a multiplicerar med a lika med a upphöjt till 2. Och den här har ni 2 där, basen. 2 multiplicerar med höjden som är lika lång som med a, a. Så har vi 2 a. Skulle vi titta om det funkar, den där a det är lika med a1 plus a2. Och a1 är A upphöjt till 2 plus 2A. Nej, A, den här A där, är lika med a 1 är A upphöjt till 2 plus A2 är 2A. Så ser ni att de är lika. Så det spelar ingen roll om ni delar en rektangel så länge de är lika, lång, lika, lång, lika långa baser och lika långa, långa höjder. Då får ni exakt samma area.